det Rundis her. Velkommen tilbake til en ny video. I dag skal vi kjøre litt mye CSGO. Så, japp. Vi kjører vel i gang. Ursäkta meg, men jeg bare litt hes. Av noen anledning. Jaha, det rånare. Eller det låter ganske logisk. Det her er jo liksom en bankmap. Aj. Ja, det låter ganske logisk ändå. Varför då? Hej. Halloj. Aj. Jag ska vara dig. One guy left. Okej. Okay. Där såg jag en. Så vad fan jag har så går man in här. Oj, jag har bomben. Okej. Okay. Och här är valvet. Jag vill ha dessa pengar. Jag vet inte hur bra den här är. Den är väl okej. Okay. Kanske. Oj. Oj, oj, jäklar. Oj, oj, oj. Hjälp. Hallå, alltså ni är så jäkla... P90. Yeah. Så. Finns det fler kvar? Nej. Yeah. Ah, ja. De där pengarna blev förstörda i alla fall. Oj. Desert Eagle. Den här ska vara jäkligt stark har jag hört. Jag är inte så bra på CSGO då. Jag är typ nu börjar. Kört i 35 timmar. Vilket jag inte tycker är så mycket. Jag tycker det är liksom skitlite. Ladda om. Men ja, den verkar ganska bra. Effektiv är den ju. Oj, nej, här var de visst inte. Aj, nej! Men vad fan? Varför får de automatvapen men inte vi? Aj! Jäklar, jaha, han hade en shotgun. Ja, det förklarar ju för sig saken. Okej. Okay. Ja, då har jag också en sån Nova som han dödade den där killen med som jag spelade eller typ gick in i. Jäklar! Åh, jäklar. In här, för fan. Stopp! Vart är bomben? Vart är den? Shit! Är den inne i valvet kanske? Nej, det var den inte. Den var där fan också. Men hur som helst, vi ska köra på det här spelen. 5-7. Jaha. Det blir intressant att ha en pistol. Och 20 kulor. Ja. Jag vill... Dö! Vad fan. Jag vill du dö! Oj. Här inne är han nog. Oj. Var det någon här? Kanske? Nej. Åh, jäklar! Yeah! Drar! Han skakar. Blalalalala. Blalalala. Han sitter säkert och sjunger så. Jaha, en sån här pistol. Glock är ju för sig bättre, men vem fan bryr sig? Vi går framåt. Aj! Vad fan, alltså det laggar! Hjälp! Ah, men vad fan? Oj. Okej. Okay. Oj, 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 oj! Oj. Oj,
sniper, det blir intressant. Jag är inte någon sniper-expert. Och här kan man också gå upp om man vill. Jag håller mig lite här bakom nu när jag är sniper. För vad jag har uppfattat det som är att snipers ska vara... Vad fan? Desert Eagle, hur i helvete fick jag mig på så jäkla långt avstånd? Jag ska göra bangi-bangi på dig. Bangi-bangi-bangi-bangi! Fort! Wow! Bangi! Okej. Jag visste inte att pistoler kunde användas som snipers. Det kanske snipers kan användas som pistoler också. Eventuellt. Här har man tid att sikta för... Okej. Sikta ordentligt. Så. Vart är alla? Så. En sån där äcke. Ja! Usch, det var tur. Så, nu dog du, vet du. Ja, men hur som helst, tack för att ni tittade på videon. Glöm inte att ge den en like om du tyckte det var bra. Kommentera vad du tyckte om videon. Och prenumerera om du vill se mer. Prenumerera om du vill se mer. Tack för mig. Hej då!